funkar den här då? Va? Vi är live! Vi är tillbaka! It's live! Hello you guys! Family Crybone is back in town. Det har vi alltid varit, men i alla fall. Gravid vecka för vecka. Familjen Crybone är tillbaka med en ny person. Det är du, snufsan. Kom in i kameran då. Med en ny snufsare. Tjena! En ny graviditet. Exakt. Va? Titta hur bra det här blev. Vart är bebisen? Var är lillebror? Där. Och nu säger Jakob direkt vart det är lillebror. Så då vet ni ju. Trudurum direkt att det är en pojke. Va? Exakt. Leo, när du låg i magen så gjorde mamma och pappa, eller mest mamma, det här förut. Så vi har hela din graviditet där. Åh, älskling. Vi sitter här och käkar lite mellanmål. Cleos favoritmellanmål är jordgubbar och majskaka. Men så kul ju. Så kul. Vi ska liksom följa kid number two. Kid number two. Det går fort. Crybone är tvåbarnsfarsa om sisådär 10-12 veckor. Ja. Och jag befinner mig nu i, ser man min mage? Jag kommer ihåg att magen var bland det första jag visade förra gången också. Jo, men här ser man va? Ja. Jag är i, tack Islin, vecka 32! 28. 28. När ni ser det här så är jag i vecka 29. Och ni ska ju då exakt som förra gången och som alla andra vecka för vecka få följa med. Och jag tänkte att jag vill börja med en fråga direkt. För att Crybone har också lovat att vara med mycket mer. Du var ju med ganska mycket förra gången också. Ja, vill du gå ner nu? Förra gången så var det ju mer kanske min vlogg. Men att Jakob, alltså vi lever ihop sådär. Men den här gången så är det ju faktiskt vår vlogg, Jakob. Ja, exakt. Han är högst delaktig i detta. Så att jag skulle vilja börja med att fråga er. Kommentera här nere. Vad vill ni se? Vill ni bara... Kom. Det är ju gravidrelaterat, of course. Men vill ni liksom mer se vår vardag? Vill ni ha Q&A's? Ja men alltså ni fattar, så kommentera gärna här nere. Så vi kan liksom rivstarta med att veta vad det är ni vill se och höra och prata om. Och jag tänker att som sagt, allt är ju gravidrelaterat. Så att jag kommer ju prata om graviditeten. Och Jakob kommer prata om graviditeten. Och då om det är några speciella ämnen som ni vill att jag ska prata om. Ja, det är ändå min andra graviditet. Så att det känns som att man har gjort det här förr, så att säga. Eller jag har ju gjort det här. Gravidhjärnan. Jo, men att... Vem är det då? Hej Tjorven. Cleo har väldigt mycket smeknamn, eller hur? Du heter Tjorven, du heter Snufsan, du heter Tunker, du heter Hjärtat. Det är inget äckligt. Cleo är ju ett litet energiklippe. Hon vill aldrig sitta still. Hon vill alltid hitta på saker. Äta. Du äter ju faktiskt väldigt bra. Och bara en sån sak så fyller ju Cleo 6 månader, jag ska säga. 1 år och 6 månader. Alltså 1,5 år blir du på måndag. Så att hon har precis blivit 1,5 år när ni ser det här. Applåd för det. Eller hur? Du ska vara tjejen då ju. Ska du få ta hand om lillebror? Ska du det? Och det är så sjukt kul att vi ska få en liten son. Så att vi verkligen får en varje. Eller hur? Va? Men okej, ska vi... Nej men jag tänker vi behålla oss hemma. Jag tänkte mer om vi skulle presentera oss, för det kommer ju säkert vara nya följare. Vi sitter här och pratar om att alla... vad säger du då? Jag heter Melina Crybone, jag är 20... Nej men gud. Hur gammal är du då? 31? 31. Fyller 32 i april, snuffsa. Blir det här som en liten kontakt? Vad är det nu
Ja. Och jag är då gift med min man. Jakob Kiriborn. Nu ska vi nästan synka, du vet, så att det liksom bara... Jo, jag fattar. Jakob Kiriborn, gift med Melina Kiriborn, har en dotter som heter Cleo Kiriborn. Cleo, vad är din gossefilt? Här kommer Cleos gossefilt nu mitt uppe i allt. Och ni kan ju förstå att det här är hennes snuttis. Det är alltså en full size gosse. Ja. Det är en full size vuxen filt. Så att det är ju succé när vi ska iväg. Fast hon har den inte som en snuttefilt på dag. Hon har den faktiskt bara när hon ska sova och vila. Så att nu så här på eftermiddag kväll när hon blir lite trött så vill hon gärna ha den. Men tillbaks till vår presentation. Mm. Vi har alltså ett barn redan nu och sen så väntar vi då vårt andra som är beräknad 8 maj. Och det är en liten pojke, så vi längtar ju efter lillebror, eller hur Cleo? Mm. Som ni ser bakom oss så bor vi i ett totalt renoveringskaos. Ja. Men jag tänker att det är lite så det är som en nybliven familj. Jag kan tänka att alla, det är lite kaosigt liksom. Man kommer på att man ska flytta, man vill ha större. Man ska renovera och jada jada jada. Så det får ta lite som det kommer. Man kan inte ha två lägenheter. Nej, om man inte har massa pengar. Exakt. Då kan man det. Cleo, ska vi gå in och sätta oss i vardagsrummet bara? Va? Mm. Jag sitter så jävla, jag kan inte andas när magen trycks upp. Jag tänkte så här att jag skulle utmana Kribbe med några snabba frågor. Alltså jag kommer ju vara sämst på det, för jag kommer ju aldrig på någonting. Jag börjar och frågar, vad är det bästa med att bli pappa? All den kärlek man får. Av snufsan. Av snufsan. Både och. Nej, men klart av snufsan. Att man... ja, vad är det sämsta med att bli mamma? Den här. Sömnen. Den är ju fruktansvärd. Speciellt i natt när jag sover i 3 timmar. Och Jakob är ju sån här som inte vaknar av någonting heller. Så att han ligger ju och... han ligger ju och total snarkar och sover bredvid och jag är uppe. Vad ser du mest fram emot att bli tvåbarnsförälder? Det är att Cleo ska få ett syskon. Är det verkligen som du ser fram emot? Nej, det är sant. Det är att... Eller jag kan ju vara. Ja, men vi blir en stor familj och vi alla liksom... Jag tror att det är en bättre synergi att vara bättre. Men jag tror att det är roligare och kanske bara 4. Mm. Tror du att det kommer bli stor skillnad av att ha 2 barn? Men fan, det var ju min nästa fråga. Gentemot 1. Alltså, vissa är ju bara så här: ett barn är ett barn, 2 barn är som 200. Vissa säger ju att så här, men typ också, vet ni vad ni ger er in på? Och vissa är ju bara så här, har du 1 så kan du lika gärna 2. Alltså jag tror ju att du och jag är lite mer enbarnsföräldrar. Nej, tvärtom. Jag tror inte att det kommer bli jättestor skillnad. Alltså så här, jag fattar ju, men det är också att jag är ju också inställd på, för att jag fattar att vi kommer ju inte, eller såhär första halvåret när de bara ligger still, då är det ju ingen fara, alltså. Nej. Då tar man ju bara med och Cleo här är runt som vanligt. Men det blir väl sen när de drar åt olika håll och hela den grejen, att det kommer bli lite skillnad. Men du och jag gillar ju lite crazy, alltså jag tror att det där blir lite vad man gör det till. Och sen självklart om han är frisk och hela den biten, alltså om han är ett snällt barn liksom. Exakt. Jag hade studiesession med min kille idag som har 2 barn, som är 4 och 8. Mm. Och han sa att nu börjar jag liksom få tillbaka, känna det som han kände innan han hade barn. Ja, vad kul, det var 8 år kvar. Ja, det var 8 år kvar. Jag tror, alltså vad var frågan? Vad är största skillnaden kommer att bli? Ja. Ja, men det är väl tiden, att tiden kommer bli ännu mindre till att göra grejer själv, alltså sådär. Mm-hmm. Men däremot omställningen i sig tror jag är, hur ska jag förklara det här? Jag tror att omställningen i sig till att från att vara alltså singel, inte singlar utan utan barn, alltså till att få Cleo, tror jag var är stor, alltså för att jag menar hela världen, alltså hela ens liv ändras ju. Mm. Nu lever vi ändå familjeliv mer eller mindre. Ja. Så jag tror liksom att nu vet vi vad vi ger oss in på. Mm. Hur tror du att vår förlossning kommer bli? Snabb. Punkt bara. Ja. För er som inte vet så vi gjorde alltså gravid vecka för vecka med Cleo. Och jag kan länka till förlossningsavsnittet här. Så kan ni kolla på det om ni vill. Och för Cleo föddes ju på 3 timmar totalt. Från första verk till att hon var ute. Mm. Så tog det ju 3 timmar. Så därav du tror att det kommer gå väldigt fort. Nej, men det räcker väl med de frågorna. Mm. Jag tycker att vi gjorde ett bra jobb. Mm. Kanonkul, Cleo. Eller kanonkul. Kan jag säga?
Du kan göra så här ju. Ska jag visa runt lite kanske? Det tycker jag. Mm. Okej. Okay, jag sitter lite med Cleo då. Vi skippar den här Q&A-grejen mellan mig och Kribo. Men vi kan göra en till Q&A någon gång. Jag har ju frågat vad de vill se. Så vill de ha en Q&A så kommer de kommentera det här. Men jag skulle kunna visa runt lite här. Så ni ser hur vi bor. Här är Cleos bil. Så här börjar vi. Ni ser ju alltså här ute där det liksom är halvklart överallt. Men nu ser det bra ut än vad det gjorde tidigare. Ja, det är fint. Och vi har liksom gjort nya golv. Vi har liksom dragit om all el så att all el är indragen. Alltså målat såklart. Tak. Takrosetter. Stuckatur. Ja men alltså. Vi har ju gjort det mesta. Totti. Så att det är fortfarande lite. Nu börjar vi med så här bo in oss. Och sen här inne så har vi stökrummet. Cleos rum. För er som följer mig på Instagram så fick jag lite skämt av, vad heter han? Som vadå? Han som drev, det där är för övrigt Guffas säng. Och Guffa är ju Cleos gudfar Benjamin. Där sover han. Den drar man alltså ut, ja ni vet. Så de delar typ rum, det är gulligt. Så här ska platsbyggas garderober. De ska liksom platsbyggas in. Cleos säng. Skötbord som jag använder liksom som mer som förvaring. Vi använder aldrig själva skötbord egentligen. Vet jag inte varför inte ta bort den där uppe. Cleos garderob. Och den där. Världens bästa. Och vill du också visa ditt rum nu? Vill du visa? Kan du visa Madicken? Vill du visa Madicken? Oh, hej Madicken. Wow. Va? Oj, tjena. Nej, du kan inte ta den hjärtat. Nej, du kan inte ta den älskling. Jo, det jag skulle säga var att ni som följer mig på Instagram. Ja, vad heter han? Ja. Alltså det är ju faktiskt ganska roligt. Vad är det han heter? Ja, vi kan ju länge honom här eller Tramsframs. Nej, Tramsframs. Nej men gud. Ja. Nej men gud. Tramsfrans heter han ju såklart. Jag la ut en bild på när vi höll på att renovera Cleos rum. Helt därför att jag inte hade någonting typ att lägga ut. Och då står under en fotografering. Det är ganska obvious att det är en ganska staged bild också. Och skriver bara Cleos rum. För det är ju Cleos rum. Men det var ju helt ogjort. Alltså jag hade ställt in sideboardet som står inne i, vet du, i vardagsrummet. Då la han ut i alla fall. Jag kunde inte sova alla. Men det var faktiskt jäkligt kul. Alltså jag garva. Och Benjamin såg det här först. Och taggade mig i det. Och det var faktiskt väldigt roligt. Så att det jag skulle säga var att nu ser ni ju hur Cleos rum ser ut. Att det är liksom inte vita väggar och perfekt. Utan det är kaos med leksaker och grejer. Men hörni, jag tänker att vi vill egentligen bara kika in så här första veckan. Presentera oss själva, berätta i vilken vecka vi är. Våra vloggar på gravid vecka för vecka kommer släppas onsdagar. Mm. Och vi spelar ju alltid in veckan innan, så vet ni det. Vi ska göra en massa roliga grejer. Massa kul. Ja. Men vi vill också ha tips och lite idéer och vad ni önskar. Så det är verkligen vårt liksom första mission här, känner jag, första veckan. Alltså fattar du vad kul det kommer bli för det nya att se på det här också? Kunna se på det här. Ja, men det är jag. Gud ja. Ja. Jag är superglad att vara tillbaka och jag tycker att det är ännu roligare att du ska vara med ännu mer den här gången. Det blir ju inte ett enda avsnitt utan Mr. Skivon. Exakt. Så blir det. Glöm inte att subscriba, likea och kommentera. Så är vi tillbaka nästa vecka med massa kul och ni ska få följa med på allt och höra. Jag ska också självklart gå in på hur jag har mått under denna graviditet. Puss och kram, vi ses hörni.